har undvikit jägare. Och nu känner jag en, men vi har inte pratat om jakten så mycket. Det är så att du har blivit mer intresserad av jakt nu i takt med att det här projektet verkligen har blivit så långvarigt från 2002 till 2013. Jo, men nu idag känner jag väl att jag är intresserad mig lite mer. Inte för att själv syssla med jakt, för det känns oerhört främmande för mig. Men att ändå bara få en liten berättelse kring de platserna som jag ändå har fotograferat. Det här är den första bilden jag tog i det som blev ett projekt senare, som då blev kallat Älgpass. Och den här bilden är tagen 2002. Och det var då jag insåg att väldigt många av dem älgpass eller jaktpass som fanns där jag vistades höll på att bytas ut mot väldigt mycket tråkigare byggnationer. Och de här mer individualistiska valen av möbler eller byggen började försvinna. Du har ganska roliga, lite torra titlar snarare på att de fotografierna. Det är longituder och latituder du laborerar med. Kommer du inte komma på något roligare? Eller varför? Nej, men 2010 så sökte jag upp alla de pass jag hittills då, eller ditintills hade fotograferat, och det var ungefär 150 stycken då, för att ge dem en titel. Och man kunde då, om man ville, skapa en slags skulpturkarta för en vandring om man ville gå runt och titta på dem. Jag började med analog småbildskamera och sen efter många år så övergick du till digital småbildskamera. Var det bara en slump eller har du märkt någonting att det är utslag verkligen estetiskt i bilderna, att det förändras? Ja, orsaken till att jag bytte till digital var väl delvis en viss nyfikenhet på den tekniken, men också att min egen kamera började bete sig lite väl underligt. Så här i efterhand så skulle jag nog fortsatt med att fotografera analogt. Nu plötsligt är det någon slags Corbusier-stol. Det är en ganska stor spännvidd, variation mellan objekten. Har du letat efter så här spektakulära älgpass? Nej, det kan jag inte säga. De har varit tillräckligt spektakulära som jag tycker mig ha fotograferat. Det här är ju lite, det här känns ju som någon som är ganska medveten om vad den har byggt för någonting. Du talar ju ibland om dem som de ligger närmare kolteckningen, grafikens värld, än just dokumentärfotografiet. Hur vill du utveckla det? Jo, men en del av bilden har jag, den svarta som jag ville ha, den skulle närma sig liksom kolet när man tecknar på papper mer. Få en mjuk, god svarta. Här har vi någonting som närmast känns lite asiatiskt, en väldigt meditativ bild. Mm. Och jag vet att vi har ju träffats här under sommaren och hösten och sådär. Du har beskrivit att när man är i de här trakterna, man är nästan ensam när man går omkring i naturen. Lokalbefolkningen, de är inte så ofta ute och traskar i markerna. Nej. Det är just den jakten. Det är stadsborna som är ute och går. De som är bofasta, de håller sig på sin gård. Men de kommer ju ut då när de ska jaga. Och då väljer de den här underbara platsen? Ja, den blickar ut över en å. Men vill man inte sitta lite högt? Det är ju väldigt olika nivåer i höjd och... Jo, men det har jag förstått att det beror ju på vad man ska, hur man ska skjuta och såna här saker. Det har med säkerhet och kulfång. Eller om man kanske bara sitter på pass och avvaktar. Här har vi en konstruktion som sträcker sig upp mot rymden lite mer. Väldigt taggigt, lite gistet. Mycket lava. Du får fram de här gråtonerna på ett otroligt fint sätt. Och så horisonten här i bakgrunden. Och jag vet att du kan ju tala hur länge som helst om de här bilderna. Det finns verkligen mycket information att hämta i dem. Men du talar samtidigt om det som ett sommarnöje. Oh ja. Jaha, jo, men det är det. Vissa liksom, det är lite sådär att man går där i skogen och man känner att man nästan blir betraktad, och då kan man vända sig om och så ser man någonting. Och det är väl frågan om man redan har sett det lite snabbt i ögonvrån redan innan man vänder sig om. Men det här är ju väldigt tydliga mänskliga inslag i naturen. De kan ju kännas trygga eller otrygga. De är ju en koppling till civilisationen på något sätt, om man nu tror att man är ute i vildmarken. Och den här har en väldigt fin konstruktion som stiger upp i myren eller är på väg ner i den igen. Och den här är färgen, fotad i färg? Den är färgbildad. Och så har du då dragit ner den. Varför? Att det inte var spännande om blommorna hade fått komma fram? Det hade varit blivit ett väldigt spretigt material om det var i färg. Men det är ju det som också är
tjusningen någonstans med tornet är ju att det inte är reglerat. För hade det varit så att det hade varit bygglov så hade man ju mist hela rikedomen. Ja, här är någon stackare som har hamnat lite i skymundan. En yngre variant har... Ja, den här lite mer bekväma också, där man stiger upp för några steg och kan sitta lite högre upp så man inte sitter i blötan där, som man hade gjort på stolen under några år antagligen. Så att den här ska ju då, den lilla stolen ska ersättas av det här nybygget här. Läser du in så här mänskliga egenskaper i de här älgpassen? Jo, visst att det handlar om att bli ersatt eller utsatt. Det är, för mig uppstår det ett slags samtal, ett ganska tyst samtal mellan de här två där. Den ena får gå in i skogen. Här är det mor och dotter eller far och son eller också för hunden, den lilla stolen bredvid. Ja, eller för den älgjägare då som inte vågar sig upp eller som kanske bara sitter och snackar en stund innan vidare till nästa ställe. Du försöker skydda stackars gräsand från att bli uppäten av en räv, är det så? Mm, det är korrekt. Förbarma dig över djuren. Tycker du inte att djuren ska få leva sitt eget liv? Eller vad är det frågan om här? Du har bosatt det där. Du sitter nästan som att du är uppstoppad själv. Mm. Det är så sitter jag ofta. Din längtan till naturen kan ju ta sig olika uttryck. Här är ett. Här bor du på somrarna. Mm. I Norrbotten. Västerbotten. Och en del av ett hyreslägenhet, liksom en modell? Ja, alltså bilden innan är egentligen samma projekt fast det här händer senare kan man säga. Och det här huset började med en fiktiv berättelse som egentligen handlar om precis samma sak. Det är en fiktiv figur som är en rävmänniska som har precis den här dualiteten i längtan å ena sidan in i skogen och å andra sidan när man kommer in i skogen så längtar man liksom efter civilisationen. Och det är ju extremt älgtätt område, Västerbottens inland. Mer än Jämtland? Ja, vi kan ju battla, men jag vet inte. Men det här med de här juridiska aspekterna, är det bygglov på ett sånt här hem? Jag har ingen aning. Därför är det lite dumt att presentera det idag kanske, men vi bygger. Okej. Vad tycker du om en målare som Bruno Liljefors idag? Är han intressant för dig just med ditt intresse av det här dualismen också mellan kultur och natur? Alltså, ja... Den här bilden är ju framförallt så har jag inte intresse för att jag tycker det ser ut som att fågeln ser extremt obekväm ut att bli målad. Det är någonting väldigt roligt med det. Och det blir någonstans i stort så är det intressant med deras liksom vilja att på ett sätt upphöja naturen och omfamna naturen. Och på ett annat sätt exploatera naturen. Det var en vilja att liksom... genom vetenskap också på något sätt sätta sig över. Man kunde inte riktigt acceptera och ta saker för vad det var, utan den perioden handlade ju också väldigt mycket om, som någonstans slutade i så här rasbiologiska institutet, att man ville övervinna allting med kunskap. Ni har förvisso här, vi ska se, ni kanske redan har sett i Tidskas park att det är en större konstruktion runt en skulptur av Rodin än ett älgtorn, ett jakttorn som Fredrik och AK har uppfört. Men det här, de här bilderna vi kommer se nu, det är befintliga jakttorn i Västerbotten som ni helt enkelt har målat, satt färg på med pensel, ingen sån här graffitispray utan med pensel. Det svåraste någonstans i den situationen, det är ju att försvara någonting som i hans ögon är fruktansvärt irrationellt. Varför man skulle stå och måla någon annans älgton. Hur känner du inför de här bilderna? Ja, de blir mycket bättre med färg, de här konstruktionerna. Just det här var ju ganska roligt ändå, men... Nej, men det ser fint ut. Det är lite IKEA-inslag i skogen kanske, men ja. Om vi liksom pratar om det som är generiskt inom arkitektur i alla fall idag,
så är ju det generiska blir ofta en vit låda. Det blir så platt tak och ortogonala vinklar och sådär. Medan det här är ju också på något sätt det mest, som du säger, det mest energieffektiva sättet att komma upp de här metrarna ovanför marken för att få bra utsikt. Så på något sätt så berättar de ju om en alternativ väg att både kunna vara effektiv men samtidigt väldigt uttrycksfull. Så, nu har vi kommit fram till det verk som ni har uppfört här i parken. Och det här jakttornet samsas inte bara med den här Rodin-skulpturen, skuggan, l'ombre, utan också i parken finns det ju verk av Sergel, Vigeland och så vidare. Skulpturen får ju blickfånget på sig men är också lite fånge i ert bygge. Finns någon slags dissonans där med kanske jägaren, idén om tornet då man ska kunna speja ut? Varför valde ni den här platsen just? Det är ju för övrigt Ernst Thiel som är gravsatt där i den här klippan i en urna. Vi jobbar ju liksom inte med en färdig idé, en färdig konceptuell idé på det sättet att vi visste vad det skulle bli när vi började. Det kändes naturligt för älgtornets vidkommande. Om man tar bort skulpturen så kändes det som att det var den naturligaste platsen. Ur en jägares ögon, så som du är inne på. Och stort tack till er som var med här i Fjällstad-fåtöljerna. Corinne, Fredrik och AK. Varm applåd.